eller så må man save. Nej! La la la. Nej, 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 nej. Oh! Bye, bye, so kiss. Åh, ber. Åh nej! Åh nej, förlåt. Och jag har ingen kevlar. Tralala. Åh. De är i mitten. Åh! Åh nej! Se, vi har vi några på. Ah! Gör då för fan! Bajs och kiss, bajs och kiss, åh vad det är kul. Ja, då ska ni försvinna. En spade! Oj! Nej, snö! Vad heter det? Taxi! Bomb ligger. Bingo. Åh, det var bara en kvar. Paket till mig! Nähä. Ah! Da! Oh, oh! Nej! Får jag kniva nu? Kanske. Två på platå. Åh! Oh! Nej! Oh, oh, oh. Vad gör ni? Oj, sorry. Taskig flash. Hallå, oj. Nej. Oh, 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 nej! Oj, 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 oj. Åh, oh, nej, nej, varför sköt du? Nu vet han att du är där. Åh, oh, du missade! Vad är det för något? Åh. Oh. Det är dött. Det är dött. Mörk. Nej! Åh, oh, nu där fick han. Fan! La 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 la. Nu kommer jag att dö. Ah! Team killer. Ah, flytta på det. Ah! Dö! Oh, oh my god! God jul!